Nej, jag vet inte, men han var snygg i alla fall. Han hade jävligt snygg rumpa. Nej, men alltså, ni skulle ha sett. Alltså honom skulle man vilja se utan tröja. Jag lovar att han har magrutor. Vissa här fick ju faktiskt se honom utan tröja. Va? Han säger det då. Tack, ja. Det finns ingenting på den här TV:n. Nej, jag vet. Ska jag tänka mig ut istället då? Nej, jag orkar inte. Jo. Nej. Det skulle vara kul. Hallå, ni då? Nej. Okej. Men jag tror att jag ska gå ut. Vadå, själv? Nej. Jag träffar ju de där svenska tjejerna. Eller något. Jaha. Okej. Det är lugnt. Men, ja, hejdå. Hejdå. Hörrni, kan vi inte spela kort? Men nej. Okej. Jag går efter Katja. Katja? Ja, hon skulle gå till er, sa hon. Vi har inte så. Va? Alltså, hon gick ut själv för att hon skulle leta upp er. Men vi har inte varit... Men gick hon samma krog som oss då? Hon kanske inte går bättre av oss. Ja, men kan vi inte gå och kolla? Jo, vi gör det. Okej, okay, bra. Men förlåt, lilla jag, men jag är här
Hej! Du, Lea hälsar, hon kunde inte komma. Men, alltså hon var jättesjuk, men hon hade sett att allting hade gått jättebra. Vad synd. Var är hon någonstans? Där borta. Åh, måste se. Gjorde det ont att föra honom? Ja. Det kan du ge dig på. Hur lång tid tog det? Ja. Jag vet faktiskt inte riktigt, men från verkan startade tog det väl 10-12 timmar. Tänk liksom han kom ut. Jag vet. Kolla snygg igenom blev. Han gillar den så lite grann. Ja, faktiskt. Du har inte tänkt att du ska gå på någon sån här baby sims när han bällde? Jo, det har jag faktiskt tänkt göra. Det är baby sån också. Jag ska ta vad jag gör. Det finns ju massa saker. Det finns en lov av mig. It was easy. No one ever said. Take me back to the start.